Heptanon, det är en keton. Och vi har alltså ett dubbelbundet syre här på kol nummer 3 i heptan. Så jag börjar med att rita ut en heptan. Heptan, det är ett kolväte med 7 stycken kol. Så jag ritar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och så sen så ritar jag en massa sådana här streck för väten. Men om jag numrerar här nu från vänster. 1, 2, 3, 4, 5, 6 och 7. Då ska kol nummer 3 ha ett dubbelbundet syre till sig. Det här är en keton. Och ketoner, de har dubbelbundet syre sådär på en kolatom. Så sen fyller jag på med en massa väten här då. Så där, och där har jag då 3 heptanon.